Välkommen tillbaka till Skyttebloggen, där doktorn alltid ordinerar med bly. Än en gång så ska vi ge oss in på någonting vi absolut inte är kvalificerade för. I Försvarsmakten och sen även inom polisen så finns det några väldigt snabba individer som är väldigt duktiga på det de gör. Och det är nationella insatsstyrkan och det är särskilda operationsgruppen. De har ju inte AK5 i sin arsenal, utan de har en annan bössa. Så vad är det för bössa vi ska prova? Jo, det är en LVRC M6IC A5. 16,1 tums pipa på den här. Ganska fin pipa så här. Spiral fluted heter det på svenska. Spiral gjord något. Grejen med det är att pipan är faktiskt 20% lättare än om det hade varit solitt pipämne. Och det är ju då för att den ska svalna snabbare, för det är mer yta när den är så här spiral fluted. Ställbart gasblock från suppressed till unsuppressed. Jag tycker att den är lite övergasad i vilket fall som helst. Vi kan ju inte köra så här naken utan vi får kitta den lite. Och såklart, innan vi sätter igång så får vi inte glömma ett jättestort tack till GGG för att de gav oss ett jättebra pris på sina 62 grains 223. Stort tack till dem. Tillbaka till testet. Alright, då kör vi som vanligt. Att vi kör våran vanliga build drill. Ska gå lite närmare. Men jag tänkte visa lite bössan också. För den är true ambidextrous, alltså ambidextrös. Så vare sig du är höger eller vänsterskytt så funkar det jättebra att skjuta. För om ni kollar här, så är det säkringen, standard. Så är det en bolt release och magasin release. Och på andra sidan, säkring, magasin release och bolt release. Så att den är verkligen helt ambidextrös. Manöverhandtaget går jättebra att använda från båda hållen. Det går till och med att använda sådär. Eller om man kör AK så kan man ju köra sådär. Eller så. Så det är verkligen höger eller vänster. Så har du en breast och fläkt där så du inte får den i tänderna. Greppet, ett annat från Magpul och kolven är från Magpul också. LVRCs egna, den är lite mer soppmod liknande. Den har liksom lite kindstöd som sticker ut. Men det är ju absolut inget fel på Magpuls stockar heller. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, typ där du stod. Ja, nej. Ja, där är jag ju ganska nöjd med. Det där ska du med. Faktiskt. Danne, du har ju faktiskt varit bäst tidigare. Och Skytte Sverige, de sitter säkert hemma och hejar. Vi kör en gång. Kan jag också säga att vi ställde in siktet förut. Och då hade vi på vanliga läget på gasen. Då var den ganska övergasad tycker jag. Den stötte rätt mycket. Visst, det är en pistolbössa, fine. Och hylsorna sköt ganska 90 grader rakt ut. Så nu har vi faktiskt satt på suppressorläget. Och med de här 62 grains GGG då är cyclen då väldigt bra. Väldigt mycket mjukare och trevligare. Men jag skyller på att jag har den där killen, han lever väldigt farligt. Så man hör något fortfarande. Den är ju extremt lätt kontrollerad. Alltså rekylen går ju jättefint in i axeln. Och precis som en AR är liksom. Men ja, det är lite högre rekyl än en välgasad DI-bössa, alltså en vanlig direct impingement. Det låter som en helt vanlig mil-spec buffer, men hör det här fjong, fjong, fjong fjädringsljudet. Det har man tydligt, det är en vanlig H2-buffer i den här. Och ja, på den här tuning-forken, då hör man ett ping när man skjuter. Absolut, det gör man. Annars så känns det som en AR med en väldigt, väldigt bra byggkvalitet. Nu tänkte jag att vi kör en lite annan bana. Vi kör med lite olika ställningar med sån här ställningsgrej. Kommer köra ett magbyte också. Och ja, ni får skratta. Så jag har inget ont att säga om bössan egentligen. Jag tycker den är väldigt välbalanserad. Många säger att LVRC:n är tung. Jag mätte när den är helt naken.
så är det 31-43 gram. Så det är som vilken 16-tums AR som helst. Jag tror min M16 20-tummaren, den var tyngre. Nu var det en H-bar, alltså med en lite tjockare pipa. Men alltså, det är inte så farligt tycker jag. Visst, det är lite mer framtung vid en M4 kanske, eftersom att den har en längre pipa. Men jag tror att den här flutingen på pipan, jag tror den gör ganska mycket faktiskt, eftersom att den är 20% lättare. Den är jättelätt att hantera, behaglig rekyl, väldigt mjuk, ganska lång när man har på suppressorläget vi har nu. Sätter man på lite tyngre läget, då känner man att den slår lite. Det kan vara att ammunitionen är lite hårdare laddad. GGG:n har ganska hög utgångshastighet, kan vara lite det. Ja, men det är bra grejer. Jag fattar varför Soggen och NI tittar närmare på de här. För det är bra grejer. De har också lite, givetvis, de har ju lite kortare då för att de är väldigt snabba. Jag tror de har 12,7 tums pipa, tror jag. Är det någon som är med i Soggen eller ni kan ju skriva det om ni har skillnad. Så de har ju annan ljuddämpare också. De har, jag tror att det är Surefire RC2, tror jag har sett på någon film. Men de brukar ofta så blurrade så jag kan ha fel där också. Men vi ska prova att sätta på en ljuddämpare på den här också och se lite hur den funkar. Nu är det ingen flow-through den här. Jag kände att det skickar rätt mycket gas in i ansiktet faktiskt. Till och med när jag har briller så blinkar jag lite. Så det kanske skulle gå bra av en flow-through-dämpare helt enkelt. Men gastrycket blev inte jättemycket högre. För den skickar fortfarande ut runt klockan 3 där. Så det är ingenting som den skickar lite framåt. Nu tog jag av ljuddämparen. Det var lite mycket gas i ansiktet tycker jag. Det var inget fel på själva skyttet. Det var fortfarande mjukt och trevligt och sådär. Men det var lite mycket gas i ansiktet. Jag ska ladda upp här nu igen. T-mag. Funkar fortfarande väldigt bra. Kör lite mer skytte och få lite känsla för det. Alltså det är ju en välbyggd AR. Det går ju inte att säga någonting annat om det. Jag stör mig inte på vikten. Eller balansen på vikten. Kanske efter att vi körde med G36 som var. Jag tyckte det var ganska framtung men Robin inte tyckte det. Nu har vi ju testat geväret lite i alla fall. Men vad är det som gör en LVRC till en LVRC? Och då tänkte jag att vi går från höger till vänster. Så pratar vi lite om vad det är för någonting. Mynningsanordningen, det är på den här så är en Hexalug, en 3-prong flash hider. Original så är det en A2 flamdämpare, vanlig som du får på vanlig R15. Och så har du en mynningsgänga på halvtum 28, precis som en vanlig R15. Gassystemet i sig, det är ju som vi sa tidigare. Det funkar med principen gasomladdning med kort gaspistong. Det vill säga att du har en pistong här som skjuter på slutstycket. Den har en, vad LVRC säger, en monoforge upper. Alltså att den ska vara en solid bit så att den ska vara helt free float. Tittar man på pipinfästningen så sitter railen med 12 skruvar. Sitter ordentligt helt enkelt. Det går ut en bit från överbeslaget. Så att pipan ligger fritt helt enkelt. Jag tror att det är egentligen någon typ av hybridlösning. Någon som är riktigt teknisk får jättegärna rätta mig i så fall. Men den är inte helt free float tror jag. Utan den är mer free float än vad de brukar vara i alla fall. Kan du ta av överdelen. Och här har du hela gassystemet. Det är gasregulatorn som du kan ändra. Nu är den på suppressor. Nu är den på vanligt. Man kommer även åt den om den är på. Och just nu så är den ju ganska ren. Så att nu är det väldigt enkelt att vrida på den. Är det väldigt, väldigt smutsig kan man använda en 223-patron för att vrida på den. Det är självreglerande på ett sätt. Så att du har ju att när skottet går av så går gaserna upp i gasblocket. Sen har du en kolv i en cylinder här som går bakåt. Och när den har passerat en specifik punkt så släpper den ut övertrycket. Vilket är väldigt smart. Pipan då i sig, den är kallhamrad, den är inte kromad. Den har en referensstigning på 1/7, så det gäller tyngre kulor. Den här är kamrad i 556. Jag tror att alla LVRCs bössor är kamrade i 556.
Finns i såklart ett flertal olika längder beroende på hur snabb du är. Så det finns 18 tum, 16,1 som är på den här. Så finns det 14,7, 12,7 och så finns det 10,3. Sen har jag också en lite speciell slutstycke. Så då har ju den här då. Det här är LVRCs egna. Som ni ser här, den är en solid bit. Så vanligtvis sitter gasnyckeln här på en vanlig AR-15. Men här så ser man att det är en liten, ser ut som en liten kopp där. Och det är ju där pistongen slår i för att kunna skjuta bak slutstycket. Det här ska också se ut för att det ska bli en bolt tilt som det heter. Där den här liksom trycks uppåt. Som att den träffar ju faktiskt där. Så fysiskt så vill den gå uppåt. Men det här ska då förhindra det. För att om den gör det så kan den slå i överbeslaget och så kan den skada och så. Legeringen är en nickelboron. Vilket gör att den har lite självsmörjande egenskaper. Självklart ska man fortfarande smörja in den för det är en AR-15. Men det är väldigt rätt att göra rent och den håller som sagt lite smörjande egenskaper själv. Avtryckaren, den är original tycker jag tyvärr att det är en ganska dålig mil-spec-avtryckare. De som har kört mil-spec AR-15 vet nog vad jag menar. Det här är inte original. Det sitter en Geissele 3-gun Super Dynamic Trigger som är fullständigt magisk. Det här med att LVRC gör sina egna rails och att man inte har en M-look-system eller sådär. Alltså, jag stör mig inte jättemycket på det. Du har ju de här snygga railpanelerna du kan köpa till. De är inte jättedyra, de är lätt att få tag på. Och man får en väldigt härlig slim feeling av det hela. Vill man ha sådana här Picatinny rails, det finns också. Visst, man kan ju lägga till som man har hela vägen om man vill ha granatkastare och sådär. Men annars har du ju här som man kan ha lampor och så har du ju såklart en rail hela vägen fram. Jag tycker inte det är ett så dåligt system. Så jobbigt är det faktiskt inte. Ska vi titta lite på hur den är att skjuta långt med den. Precisionstestet det gjorde vi på 100 meters vallen där borta. Bössan i sig, då hade vi MDT-stöd. Jättefina. Skjutsäck. Och ett Swarovski Z8i med upp till 8 gånger förstoring. Nedrans så bra det är. Alltså det som man tittar i det så här, ja, livet i 8K. Alltså skytte är en sån materialsport, tyvärr. Alltså det är galet. Om man tittar här, så de lättare 55-grainerna, de sprider ut ganska mycket. Där pratar vi mellan 1,5 till 2,5 MOA. GGG-erna, 62-69 grains, de låg på typ 1,4-1,5 där omkring. Jättebra. De som presterade riktigt bra, det var Norma Golden Target. De låg på 0,98 MOA, så det var precis under 2,9 cm på 100 meter. Vilket är jättebra tycker jag. Och sen har vi här nere så har vi Hornady Match 73 grains. Satt också jättebra 0,95 MOA på den. Så det var ännu lite mindre än Normas då. Det vi kan säga här är ju att den gillar lite tyngre kulor. Den tycker inte om lätta kulor. I alla fall inte den här individen. Sen fick vi inte riktigt lika bra precision vi har fått från andra AR-15 tycker jag. Typ Antregen, då tror jag att vi fick ner till 0,8 tror jag, 0,9-0,8. Men då hade vi också ett jättemycket sämre sikte, vi hade jättedåligt stöd och jag var en sämre skytt så jag tror man kan få ut lite mer av den. Men jag vet att amerikanerna, de har också klagat lite på precisionen på den. Jag vet inte riktigt varför. Det är ju i grunden en tjänstebössa så den är mer byggd för att hålla. Så är det ju. Men sen har det också lite med, tror jag, att pistongbössor de brukar vara lite mindre precisa för då har ju ett pistongsystem här som håller på att röra sig och det kan störa pipharmonin. Alltså barrel harmonics, det är en grej. Det får man inte glömma. Den är absolut fullt tillräcklig för tjänsteskytte och för det som jag presterar så kan man absolut köpa ammunition som funkar jättebra med den. Tillbaka till banan. Om vi nu än en gång tar upp det här med hur är det mot en Antreg. Vi pratar lite i laget. Antregen är lite tyngre. Det känns dock som att den är lite bättre gasad. Den här tycker jag är lite övergasad. Det finns ju positiva grejer med det också såklart. Om man tittar lite krasst på det så tycker jag, och jag tror att de flesta i laget också tyckte det, att Antregen är snäppet bättre. Tittar man på priset också så skulle jag nog ta en Antreg. Men också där, det är inget fel på den. Det är ju en grej att det är en LVRC. Det är som att du köper en Ferrari. Ferrari har ju ett namn. Det har ju LVRC också. Jättefin bössa.
Men det finns ju andra på marknaden som också är bra. Men den här är då lite lättare om man tycker sånt är viktigt. Och den träffar absolut så mycket som man behöver. Det är ingen DMR-bössa, nej. Men det är inte därför man köper en 16-tums bössa här. Så med det sagt så skulle jag vilja säga tack till ni som kollar på det här. Det är jättekul att vi har verkligen kommit igång nu. Ni har blivit ganska många. Tycker det är jättekul. Fortsätt gärna att likea och kommentera. Speciellt kommentera för att vi ska kunna offra till algoritmgudarna. För ju mer ni kommenterar desto mer syns vi faktiskt. Jättetack till ägaren som lånade ut den här. Och till GGG då som gav oss ett väldigt bra pris på sina 62 grains. Tyvärr så hade jag inget fläsk och potatis med mig idag. Jag hade tänkt ta det, men ja. För ni som inte förstår det så det är lugnt. Till nästa gång så får ni inte glömma att doktorn ordinerar mer bly och stöd än lokala vapenhandlare. Det här visar vi inte.